Leia kveld i Sirkus, Johan og Kalmavire. Leia kveld i enda tager vi suksessene fra i hest, Johan og Kalmavire, Rekol, så negt den penaste damen i Famara, og den geniale trommespilleren Jay. Johan vaks upp under trångkonkorren ena för mitt i Olfjärsenon och det minne pena en danna margen medan han pena Rekol och så Jay som tavar färna kallar sig Joshua Depis hötte den eka nemmare långt uppe. Det hända sammanrenningen av rock'n'roll och popmusik som ger tej tru till nega helt fantastiskt. Den smittande glädjen, slakarne, rökmaskinen och inte minst den strippande Kjell Elvis Etluknaren ger avskårande føler sig som en part av den lille familjen i Famara som leierkvalde spelar i Sirkus. Check it out, Joe! Jag tror jag har en sterkan tendens till att pinta sig i kostymer. Johan i rejen sockon, Rekol pinta som Heidi i fjällabanan och så Joshua som jag finner Justin Bieber grönan i avsjuka. Och det bästa av det hela, det är december nu. Då gick lagängu i nissehikve. Så, gratis fiskaskål till öll teg som för att göra stortligt. Fär och i okkur jólaslitt, etla okkurt rock'n'roll. Leia kvälde klokkan 11 og i Sirkus, Johan og i Kalmavire. Og alt detta gjerra vid, bare at jeg vil elska det. Fyre tar for oss skur regnbålsfall.